inte bra. Nej! När jag hoppade ner från ena hindret så var det ju att knät vek sig åt fel håll. Så det brände ju till utav helvete då. Satans jävla skit! Men till nästa tävling så tror jag och hoppas att jag i alla fall är fas så att jag kan vara med och delaktig. Man är väl alltid orolig när det är knäskada. Om det tar en dag eller om det tar en vecka innan man är och återhämtar sig. Det är svårt att säga. Jävla dinga! Hoppas verkligen innerligt att han blir bättre. För han är en väldigt viktig pjäs i vårt lag. Vi alla håller tummarna och hoppas på att han ska bli bra fort.